vad vill ni ha ut av att stå här idag? Vad vill ni att folk ska veta? Det vill visa att man behöver inte åka så långt för att ha bra fiskevatten. Det finns väldigt bra vatten här i närheten, både på lax och gädda och abborre. Det är ändå de största sportfiskarna i Sverige. Absolut. Ska ni vara med och tävla idag? Faktiskt inte. Vi får se om vi hinner ner och filma lite i alla fall och titta och se vilka som vinner. Ja, det är väl trevligt. Har ni missat de här grabbarna så går ni in på youtube.com/fiskevral. Missa inte det. Jag har ätit en stor bit pannkaka och varm och boj. Varm och boj. Ja, och sen så såg jag att du kollade på något på tv också förut. Vad var det? Fiska med Anders. Fiska med Anders. Så nu är du tokladdad då? Ja. Ja, vad bra. Har du några tankar på hur du ska fiska idag då? Det beror på om det blir spinnfiske eller metfiske. Jag tror att det blir metfiske idag. Ja, fast det blir ju lite svårt. Fiskarna går ju utåt till mitten av dammen. Varför då? För det är så himla varmt i vattnet. Vi ses där ute. Alla barnen har samlats här runt Gamledal som är nedersta delen i den äldsta slussen egentligen i det här systemet från 1800-talet. Och de har fått varsitt spö, alla har fått på sig flytvästar. Det är jättefina orangea flytvästar och det är ett Target Competition Ron Thompson spö som är 4 meter. De har fått lite powerbait och de är taggade allihopa. Har ni något tips till oss alla andra här som inte fiskar idag om hur man gör när man fiskar? Ja, får du fisk, bli inte rädd. Bli inte rädd, nej. Och är det viktigt att ha något speciellt på sig också när man fiskar? Eller? Och flytväst. Flytväst är viktigt, ja. Och så ska man väl visa fisken respekt, va? Ja. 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 Inte det? Om du får typ en gädda så kan du inte ta den över munnen utan du får ta... Gälarna. Bra där. Gälgreppet. Gälgreppet, ja. Ska vi ta och köra snart då? Ja. Nu gör vi det. Vad ser tummen upp då? Vi närmar oss starten med stormsteg. 7 minuter kvar. Vilken uppslutning det är alltså. Fantastiskt. Visst är det? Verkligen. Överallt förväntan. Det var 100 stycken som fick lov att fiska. Och det är säkert 200 som står på kö. Ja, det är otroligt. Så nästa år får ni vara här lite tidigare. Är det inte så? Ja, nästa år är det nog bara föranmälan som gäller. Eller om vi kan övertyga våra sponsorer att skicka 200 spänn. Ja, det är ju inte dumt. Nej. Det hade ju funkat. Ja. Men jag ser fram emot starten här nu. Ja, spännande. Det är en nedräkning här och vi hoppas att alla är redo. Jag tror och att det ska de börja hugga direkt. Må den gladaste ungen på fisk. Då? Bra, väldigt bra. Var du första för idag? Ja, första för idag. Roligt va? Ja, jättekul. Lugn, lugn, lugn. Hur känns det här då? Bra. Härligt va? Är det din första? Bra. Ja. Vad är det för fisk då? Jag vet inte. Är det en haj? Ja. Det är tur att det kom upp en haj här idag i alla fall.
Tävlingen är avslutad, hur känns det? Bra. Hur tror du att du ligger till då? Ganska bra. Oj. Alla förutom en. Förutom en. Ska vi gå bort till invägningen och se hur det går då? Ja. Då står jag här med vinnarna i den första årliga fisketävlingen i Gamledal på Fallens dagar. Första pris, vad heter du? Rickard Andersson. Rickard Andersson, vad vann du för något? En resa på en överraskning på Scandic Hotel. Det är riktigt bra. Och du hade 16 fiskar tror jag, va? Yes. Har du ont i armarna nu då? Ja, lite. Det är så, va? Sen så hade vi andra och tredje pris, vad heter ni? Jag heter Oliver Mattsson. Oliver Mattsson och? Daut Daivas. Daut Daivas. Daivas. Daut Aivas. Aivas. Det var grymt ändå. Vi fick 7 fiskar var. Ja. Det är inte illa. Och Emil, min pojk som vi har följt hela dagen här med kameran. Han har slitit som ett djur. Han har ätit riktigt tung frukost. Och nu fick du hur många fiskar då? 6. Riktigt bra jobbat. Här har ni dem. Nästa år så är ni här igen och tävlar igen, va? Ja, klart. Då gör vi ett stort tummen upp mot kameran. Vi finns här nästa år igen, 2014 på Fallens dagar, men då vill jag se er där också. Ha det gott.